Hallo meneer Lotvenaar. Straks. Ja, att vi hade en gubbe mille. Vi tar bort oss. Det, nu. Thank you.
Piton. På tredje plats Jakob Knuts Case Puma från Karby. Gratulerar. Få en applåd. Och på andra plats Frank Lindholm Pensala med sin Valtra 8950. Grattis. Och vinnare klassen 110 ton, Nils-Erik Wester från Västersundsby. Gratulerar! Okej, och som ni ser så får allihopna lite priser här idag. Vem är KF Åsby, vem är ett knido? Och vi har en klass kvar, tyngsta klassen för idag. 113 ton